Plot. Ett. Två. Kör. Vi har den stora favoriten, nummer två, Röde Orm, där framme i ledning för 9 Fair Play. Tredje är 6 Vogi Broline. Sedan har vi 4 Amoa Bengt, 8 Our Pleasure, där bakom nummer 5 Centerbus. Sedan i andra spår 11 Voltaire Express, invändigt finns 3 Carl Face. Och så har vi nummer 10 Kyrie Leison och nummer 7 Molly. Två Röda Ormar i ledning, följd av nummer 9 Fair Play. På väg upp till 500 meter efter en 17,2. Två Röda Orm, 9 Fair Play. Som tredje häst följer nummer 6 Vogi Broline. Som fjärde nummer 4 Amoa Bengt. I andra spår finns 8 Our Pleasure med 5 Centerbus i rygg. Nummer 2 Röda Orm med 9 Fair Play närmast. Som tredje 6 Vogi Broline. Som fjärde nummer 4 Amoa Bengt. Vi har haft galopp för nummer 7 Molly Vici. 1000 meter, en 15,5. Vi börjar sista varvet med 2 Röda Orm före 9 Fair Play och 6 Vogi Broline först. Diskvalificerad häst nummer 7 Molly Vici, Mikael Andersson. I andra spår sedan 8 Our Pleasure har invändigt 3 Carl Face. I andra spår finns 5 Centerbus. Sedan har vi nummer 11 Voliter Express och nummer 10 Kyrie Leison. Som nu börjar röra på sig från kön. Men det är 2 Röda Orm som är i ledningen med 4 Amoa Bengt snett utvändigt. 9 Fair Play finns i rygg på ledan. Som fjärde häst nummer 6 Vogi Broline. I tredje spår kommer nummer 10 Kyrie Leison. Hästarna ska strax in i sista kurvan med favoriten. Nummer 2 Röda Orm i ledning. Snett utvändigt 4 Amoa Bengt. I rygg på ledan 9 Fair Play. Fjärde häst 6 Vogi Broline. Fram som femte nummer 10 Kyrie Leison. Nummer 2 Röda Orm leder. Hästarna strax kommer in på upploppet. Före nummer 4 Amoa Bengt. Längre ut kommer 10 Kyrie Leison. Nummer 2 Röda Orm leder. Före 9 Fair Play. Längre Kyrie Leison. Så är det lucka för nummer 9 Fair Play som närmar sig nummer 2 Röda Orm. 2 Röda Orm, här kommer nummer 9 Fair Play, men det blir 2 Röda Orm.